Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter stabilisatorstag bak Volkswagen Golf 5 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Ta bort de bakre hjulen. Använd bits nummer 5 och en fast nyckel nummer 17. Skruva loss krängningshämmarens fästelement. Avlägsna länken från krängningshämmaren. Installera nya stång och dra åt fästelementen. Använd bits nummer 5 och en fast nyckel nummer 17. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.